Idag ska jag och Olof utmana varandra i Death Swap. Och det här är ett utmaningsdatapack där man byter plats med varandra mellan 30-150 sekunder emellanåt. Och målet är att man ska få den andra personen att dö efter att man byter plats. Vi kommer också vara över flera tusen block från varandra och vi kan inte slå varandra uppenbarligen. Så det här kommer definitivt bli en utmaning. Må bästa Minecraft igen vinna. Hej Olof. Hej. Nu står vi liksom på kanten till krig här. Ja, jag tar fram min Death Swap Book och tänker att vi kör igång på direkten. Ja. Yeah. Go! Wow! Vart hamnade du? Jag hamnade i en djungel. Jag hamnade i, vad heter det? Det är ett clayblock-ställe. Jaha, en mesa. Ja, det, alltså, det är totalt röda här. Gud, jag har bara pinnar. Åh. Och ni ska också mäta den ner nu, att nu är vi unsafe, så efter 30 sekunder då kan vi när som helst rapportera. Och vi har också en varning, va? Ja, 5 sekunder. Okej, okay, bra. Yes, nu ser jag träd äntligen. Du har också jättemycket träd. Nu hittar du träd. Ja, jag är en halv minut efter i stort sett. Oh, kom igen nu. Fast Mesa har väl rätt bra grottor i alla fall? Eller har jag fel där? De har mycket guld, har de. Ja, ah, det är inte så jättebra dock. men. Så... Och ta det man har. Ja, precis. Kom igen, jag behöver bara sten så fort som möjligt här så jag kommer ikapp dig. Jag kan hugga så mycket sten jag bara kan nu. Du hade rätt, det fanns så mycket guld här omkring. Då. Vad ska du bygga allt guld då? Jag vet inte. Oh, det händer det! Oh, 5 sekunder. Oh. Oh. Nej, han är Toby Crafty Table. Tack så mycket, 2 stycken. Nej. Okej. Okay. Jag hann inte upp det. Ja, nu är jag mitt i djungeln här och du är alltså mitt ute i en mesa. Ja. Jag försöker få lite utkik över det här stället. Det känns att det finns säkert massa iron i närheten. Aj! Vilken idé. Oh, nu hittade jag något jobb över. Jag måste skynda mig och skaffa lite saker så jag kan inte dö. Oh, wow! Här händer det grejer. Men vänta lite nu. Jag undrar om inte jag skulle kunna göra så här. Oh, Olof, jag har en liten förvarning till dig. Du sitter i kristret, minst sagt. Nej. Så var beredd när vi teleporterar. Jag är lite schysst. Jag kommer inte vara beredd, jag har inte tid. Jag fick vara schysst nu för att det är så här early game. Jag tror det är en strategi jag kan göra just nu. När körs kommer vi teleportera, eller hur? Ja. Ja, nu händer det. 5, 4, 3, 2, 1. Det var inte alls trevligt. Det där var inte trevligt. Nej, förlåt. Du säger Erdium gå easy på mig och så tar du mig i lava. Men gud. Du, jag trodde att jag skulle fila för jag höll på att dö på riktigt. Alltså gud. Hur skulle jag någonsin kunna gå mot det där? Förlåt. Det är omöjligt. Förlåt. Okej, jag tycker att jag ska försöka göra lite mer intricate plan den här gången. Jag ber om ursäkt. Okej, är du redo? Runda 2. Jag är redo. Ja, du får ändå starta den här gången. Oh, okej. Okay. Ja. Oh. Jag får direkt någonting jag tänker att jag kan använda mig av. Oh, jag också. Men jag vet inte om jag kommer kunna använda det här. Jag får också trä. Just, jag är en okejsa. Jag vet inte om du vill berätta. Jag tror bara in plane. Så jag kan inte se mycket omkring mig. Det kan gå riktigt bra för mig om jag har tur. Oj, oj, oj. Jag försöker vara riktigt snabb här i början, alltså. Ja. Och speedrunner genom allting. Det gäller verkligen att bara ta med sig allt så att man inte lämnar något fint åt dig, liksom. Jag tycker du kan lämna saker åt mig. Nej. Monsterjägare, what? Oh, yes. Oh, vad? Jag dog! Du försökte spränga mig! Du misslyckades! Åh, gud! 1-1! Men kolla, jag försökte egentligen inte. Jag stod och mina iron och så kom det precis. Alltså, gud! Okej, bra jobbat! Bra jobbat! Okej, nu kör vi. Runda 3. Go! Ja, jag ser ingenting. Ja. Laddade du inte? Nej, det var lite långsamt på att ladda upp all mark. Men det är för att vi temperaturerar typ 20 000 block liksom. Det är, det är långt. Åh, nej! Nej, vad pog.
Eller inte Pog, jag fick fett bra spawn, men du kommer få den platsen där som helst. Nej, nej, jag måste därifrån, jag måste därifrån. Åh, du får inte ha de här sakerna. Nej. Tack Olof. Ha? Är grottan du syftar på? Kanske, men du hade också en jättefin grotta, hör du. Men jag hade inte gått ner i den. Jo, det var Iron här nere, tack så mycket. Jag ser inte exakt vad det är du inte ville att jag skulle se, så tänk att bara springa ifrån så inte du kan komma dit igen. Nej men gud. Ja, det gör inte, jag fick faktiskt bättre saker här, så det är lugnt. Det var så kort tid liksom, jag hann inte göra något. Det gick jättefort. Men jag uppskattade det faktiskt. Jag fick både iron och kol och grejer. Det är inte alls bra för min ekonomi. Nej. Det kan jag tänka mig. Kan vara bra för det om jag har otur med tajmingen. Det känns som att vi börjar närma oss nästa swap nu, så jag är lite nervös. Jag tror det vill gå mer hitåt, för annars kommer jag kanske hitta något som du Oj. Nej, jag måste skynda mig här. Jag måste skynda mig. Nu måste jag äkta fort här innan du kommer hit. Jag vill att den ska hålla på så länge som möjligt för det här ska kanske fungera. Det är alltid bara om tur här. Det verkar inte bra för mig. Yes. Nej, vi börjar närma oss så nära. Jag kommer inte nog hinna. Nej. Vänta. Oh. Kom igen. Nej men gud. Vad försökte du göra här, Olof? Inget. Så mörkt när grottan, kunde du inte lägga ut några facklor åtminstone? Det var några facklor lite tidigare, men jag sprang för att skynda och ta bort lava och grejer så att du inte skulle kunna använda det. Jag tror att jag måste skaffa en sak relativt fort nu innan det är för sent, för annars kan jag lägga riktigt illa till, tror jag. Tror vi hade samma idé. Vadå för något? Nej, du håller på med något annat, du. Ja, jag håller på att skaffa fint sina grejer. Okej, jag har det jag behöver. Yes, okej. Yes, okej. Nu kan inte du döda mig med lava, minst sagt. Åh, jag är perfekt idé. Jag har gjort en jättefin semester till när vi byter platsen. Oh, nu byter vi plats. Njut av åkturen. Åh, nej men, Olof, vad har du gjort? Nej, vänta. Hink, rädda mig. Nej, det går inte. Kom igen. Vad är det? Jag hade 3 hjärtan. Va? Alltså, nej. Det är sjuk. Alltså, du kunde bara kolla bakåt och så fanns det en uppgång upp till vatten, så här luft. Ja, här fanns det. Gud, jag började mina mig. Fy, alltså det där var otäckt. Jag råkar placera ut iron block och allting där med misstag. Gud, jag står ut härifrån, jag har så lite liv och jag behöver mat och det är inte skelett. Yes. Det kan vara slut för båda oss kan det här vara liksom. Vänta, va? Vad har du gjort? Jag vet inte vad du har gjort, men det låter inte bra. Jag har ju bara gjort det jobbigt för dig egentligen. Nej, nu är jag rädd. Va? Mina 5 sekunder var längre än vad jag trodde. Ja. Oj. Ja. Vet du vad jag hade gjort? Jag hade gått ner i ett hål och så hade jag satt sten över så att du inte kunde se vart jag kom ifrån. Så det var liksom mitt ute i ingenstans. Bara ett litet hål. Oj. Jag börjar en swamp. Och väldigt fint också, för jag börjar på ett träd. Vart började du någonstans? Jag började vid kanten av ett hav. Nu hoppas jag bara att vi inte får så tidig teleportering som sista gången. Genet, jag blev fokuserad på mitt mål och så glömmer jag bort att du också ger fällor åt mig. Alltså jag bara, nu har jag gjort en bra idé. Och sen bara plötsligt hamnade jag i din. Och, alltså under vattengren, jag var så nära att förlora det bara för att jag inte var beredd på det. Alltså jag trodde inte att du skulle ta av det för att det fanns en luft precis bakom dig. Jag tror att du hade tagit ner mig där och täckt för, så jag bara började mina rakt upp det var liksom. Okej, du skulle vara ännu djupare ner i grottan om jag råkade passera ett iron och sen försökte hugga och sen bara gå upp. Då hade det varit kört alltså. Oh, jag ser några saker bort i horisonten. Och har ni inte gjort det, glöm såklart inte att prenumerera på min kanal och Olofs kanal, den finns länken nedanför. Och vill ni se mer av det här, glöm inte att lämna en like också, så kan vi definitivt köra en till video med DevSwap, för jag tyckte det här var superkul. Du, vill ha en liten tillbaka kaka? Oh, nej, jag hinner inte, eller? Nej, jag hade inte! Utan bara, men Olof! Men vadå? Var är jag?
Inget stöds. Jag ser inte ens något igen. Alltså jag gick i en grotta för att leta efter iron. Men sen fanns det inget iron. Så tänkte jag, men du gräver ner mig här. Aha, okej. Tack så mycket. Det uppskattas absolut. Ja, det var inte så farligt. Jag hoppas det fanns ett iron åtminstone. För annars skulle det vara lite jobbigt. Nej, det var inget vad jag såg. Svampbiomen var inte så jättebra. Svamp till... Nej. Finns det typ ingenting här? Yes! Snälla, snälla. Yes! Det här går bra. Jag måste börja smälta nu. Snälla, kör en lång grej. Jag måste vara beredd på att ta sönder det här ifall det börjar. Oh! Jag hittade du började. Nej! Din träpickax låg här. Okej. Ja, jag har ingenting för dig med den här gången, men... Nej, jag har inget för dig heller. Oh, här är en enderportal. Snälla kistan, ge mig något bra. Är det nyss enderdragon? Pog, jag är safer du. Nej. Jag fick guldöpple. Nej. Yes. Nej, bambu, det är värt något. Åh! Vad hände nu? Nej. Vad fick du nu? Jag kommer ta inte dig och lämna dig vid den här vid vad jag hittade. Men Ola! Men och jag såg ju också att det var saker i isen här. Du, ja. Den där kistan hade så många saker. Vad hade den för något om du ville dela med dig? Jag hade 16 iron. Nej. 16. Nej. Fy 17 alltså. Nu har jag grejer. Nu kan jag göra armor och pickaxe och allting. Men gud, du skrämmer mig. Oh, hitta en till enderpearl. Kom igen. Oh, hitta mer saker. Yes. Kanske. Men vänta, jag fick ju massa järnklimpar. Hallå. Varför sa du inget? Nej, ska jag... Oh, nej, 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 nej. Nej, men... Du satte eld på skogen. Den sista sekunden grejen. Jag måste vända honom. Men du, jag har en plan. Nej, jag tänker inte säga vad det är för plan. Men jag har... Nej, okay, men jag kan väl viska planen åt mig. Du kommer dö. Jag ska ge dig en chans att överleva dock. Jag vill inte vara för taskig så här. Nej, va? Vad har du... Va? Det här kommer nog vara enkelt att överleva. Om du bara gör rätt. Om jag gör rätt men jag inte gör rätt då? Ja, alltså det... Då är du körd, kan vi säga. Lycka till! Åh! Försöker du dränka alltså, mig? Det var alltså, jag sa att jag hoppade från ett torn och du bara, nej, jag skulle aldrig... Nej, men jag gjorde ju inte det, eller hur? Va, följde du ner när du teleporterade? Ja. Va? Nej, men jag stod bara där uppe och väntade, för jag hade tänkt eld på botten. Men... Jag föll ner. Jag skulle göra så att tornet brann upp under dig. Gjorde du inte det? Alltså, jag tog typ så här 4 hjärtan av det där fallet, men... Ja, men jag hann inte bygga högre. Alltså, åh, den där planen gick åt skogen. Jag skulle bygga upp till typ såhär bildlimit och bränna eld på den underifrån. Men jag hade gjort det bredvid vatten, det är därför jag tänkte att träffar rätt så överlever du liksom. Ja, annars hade jag en vattenhink, men... Aha, just det. Så kan man också göra. Ja, så kan man också göra. Ja. Nej, inte igen! Nej, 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 nej. Va? Nej men gud, vad har du gjort? Nej, nej, varför du? Nej. Du försökte dränka mig igen. Nej. Pog. Pog, tack så mycket. Tack Olof. Det var jättesnällt. Det här går inte så jättebra alltså. Har vi någon mer loot? Oh ja, mer bröd. Härligt, härligt. Åh, det här är galet. Va? Va? Jag hittar mer tur än den där villagen nu. Va? Hon är en iron, allting. Vad har jag gjort? Kommer jag swappa nu då? Vad har du gjort? Vad har du gjort? Nej men gud! Gud. Aj. Oh, iron, tack så mycket. Det kanske kan vara en av de coolaste sakerna någonsin, men... Va? Jag märkte inte att vi swappade. Jag såg in i texten. Tack för crafting table, jag såg den. Jag var för inne och höll på med vad jag höll på med. Aj. Ja, gud, jag måste ju ha ett vapen, alltså det här går ju inte. Oh, skor, tack så mycket. Vänta lite, har du suttit och fiskat? Men du, nu har jag typ safe för mesta fällor du kan skapa. Så jag tror att nu har vi kommit in i så här lite mer
att det blir svårt att döda varandra från och med nu. Ja, vi bara börjar få lite armiser på. Vi har så här vattenhinkar, vi har block och sånt. Ja, och redan. Nej. En blast för oss allting. Det hade jag hittar inte ens min pickaxe. Det är vem som har full iron armor. Nej men gud. Och det är tack för min iron dessutom. Jag skulle ha rå med byxor om inte du hade iron. Men Nej. Det är tur för det. Jag hade precis skaffat, eller det är tur för mig, jag hade precis skaffat en järnpickaxe. Min idé var att jag skulle alltså helt vara långt in i isberget så inte du kunde gräva det ut. Men hur mycket iron finns det? Jag har inget att göra med iron. Jag har typ en halv stack. Oj, gud. Jag hinner inte smälta allting. Jag kan göra något med det. Men vänta lite nu, skulle inte jag kunna göra så här? Nej, vad tänker du nu? Jag vet inte. Nej, jag hinner inte. Nej. Snälla spelet, snälla. Ni har inte. Tack så mycket. Jag har en idé och den här idén kan fungera riktigt bra. Vad är det då? Vad kan det vara? Jag har en grym idé nu. Alltså den här är så bra. Nej, det har du inte. Fick en idé. Du har inga bra idéer. Jo, nu ska vi se på grejer här. Men som sagt, jag ska försöka göra ett snyggt kill den här gången så... Ja, det ska jag också försöka. Och jag har en väldigt cool idé. Det är bara om jag lyckas med den. Ja. Jag kommer garanterat om jag bara får lite tur när det är natt. När det är natt? Behöver lite saker. Nej. Han tar mina grejer. Bra. Alltså, okej. Varför har du grävt block så mycket? Nu vet jag inte vad jag gör här. Nej, men gud, varför har du satt mig mitt i... vad jobbar du, Olof? Vad gjorde jag nu som var så jobbigt? Ja, men jag är mitt i havet, då kan jag inte göra min plan. Okej, så det jag tänkte göra var att... Jag tänkte bygga upp dig på ett torn. Och sen sätta dig i en minecart. För då måste du hoppa ut i minecarten. Men, jag tror du blir teleporterad och står upp ändå, eller hur? För du sitter inte ner för att... Ja, och sen dessutom hade du bara kunnat sitta och vänta tills nästa swap ändå. Så det är ju en bra plan ändå. Fortsätt alltid gå tillbaka till där vi har varit förr. Så nu är tillbaka i swap. Då jag kör med den här planen. Jag tror det... jag tror det faktiskt kan vara mitt bästa bett för tillfället tills jag hittar något bättre. Alltså jag kan ju döda dig på direkten om jag hade velat det, tror jag. Men det är inte lika, alltså inte så snyggt sätt så jag vill inte göra det. Varför försöker jag alltid göra så här mot mig? Du vet att jag har en hink, va? Ja, det var mer för att göra det långsam. Jag försökte lägga till så mycket vatten sources jag kunde för att när det huggde upp så skulle det få mer vatten. Det var ju bra så här. Långsam grej. Gud. Aj, okej. Är båten du? Nej, men Olof! Men varför måste du göra så här? Du är mitt ute i havet. Hur gick det för dig? Jag bara la ut den med vattenhink. Men då? Det finns en by här ju. Va? Och så stod jag och högg löv. Ja, det var ju så här bara, det var bara en liten så här å emellan. Men då? Jag ser något pock. Jag kommer till dit då. Men... Va? Hur gick det? Nej, jag var inte ledsen. Jag hade ju varit... Alltså, jag hade ju klarat det även om det teleporterade. För det hade varit så låg fall för mig. Jag råkade klicka av skift så jag föll ner. Och jag försökte placera vattenhink med hand inte. No. Så jag tog, jag skulle bara droppa ner i lava. Jag såg en nederportal också i borta i horisonten. Jag hörde, vill ni se att Olof får en revansch? Glöm då inte att lämna en like redan för. Så hörs vi i nästa video. Hej då!